Tjena och välkomna till Minecraft. Sitter här och latchar lite med fel saker. Vad är det här? Varför blir... Oh no, jag byggde fel. Vad är det här ska du bygga? My god, vad är det här? Crafter. Craft... What? Oh, shit, det gick fort. Jo, jag håller på och... Där, tack. Utökar crafting-förrådet här för att nu börjar bli fullt. Sätter vi tre nya här. Smack, smack, smack. Blup. Så. Sen så gör vi så här. Vi tar en där. En där. En där. Sen flyttar vi på den där och så gör vi den där. Så istället. Så. Då kan de arbeta lite mer parallellt. Behöver de här? Oh, det behöver de. Oh. My god, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21, speed, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, den är i 11, 12, eller ja, massor helt enkelt. Ska jag se, där, jo, men det var inte det här vi skulle göra just nu, men nu blev det lite så. Jag håller på att göra en liten farm här uppe. Tillfällig vet jag inte, men... nu ska vi se. Vi ska ha... en sån. Vad heter de? De heter... Core. Där är en sån. För att de är nämligen... skit också. Jag har ingen sån heller. Unbreakable. Och man kan ju inte bygga shares i Tinker Construct, vad jag vet. Händer något, eller? Nu så. Så då gör vi en Supremium share. Lite overkill för det enda målet som jag ska ha den till, men... Nu gör vi det i alla fall. Åh nej, det är mörkt. Hata när det är mörkt. Det är läskigt när det är mörkt. Så. Här borta har vi en liten farm med kossor. Och får. Det är sådana som byter färg. Jeb heter de allihopa. Så ska vi shera dem, tänkte jag. Och om vi lägger den där. Shrink. Då snodde vi lite där. Ska vi se vilken färg det blir. Hugg då. Kom igen. Det blir bara... Okej, jag trodde att eftersom de skiftade färg. Att det skulle bli olika färger på ullen. Men det vart det inte. Ja, då får vi se hur vi ska göra här. Det jag är ute efter är de här kossorna. Så kan det hända att vi tar bort fåren då. Ja, vi får se hur det blir. För vi håller på att smycka ut verandan lite. Fått lite mer på den här, vad det nu kallas, ladan. Och så, här har vi slakt. De här. Visa sig, det var någon som frågade hur man gör dem. Det går inte längre, de är borttagna. De finns inte i packet längre. Så att jag funderar på om vi helt enkelt ska ta bort de här. För de hör liksom inte till spelet längre. Och vi har ju ändå så jäkla många, vad jag har förstått. Precis, vi har 20 000 nuggets. Så det är lite OP ändå. Så vi gör så här. Vi tar bort dem där och så mördar vi dem helt enkelt. För att de... Oj, oj, oj. Nej, en i taget. Är det sant? Är det verkligen så? Jag hoppas att jag skulle göra en svepande attack som vanliga svärdet gör. Det gör den inte. Okej. Okay. För det kan ju vara så att i och med att de här inte finns i spelet längre. Så kan det hända att de gör att det laggar. För vi har en massa ticklag. Massa ticklag på servern. Som gör att man kan inte flyga. Kolla här nu. Om vi flyger iväg en liten bit. Så hänger inte servern med. Här ser du. Här dog den. Den ritar inte upp som den ska. Och så kommer jag snart åka tillbaka hit. Boink. Poink. Så, plupp. Så att det är någonting. Servern hinner inte med. Så att det är
Wow, helt klart någonting som gör att servern måste uppdateras så jäkla mycket och den pallar inte med det. Varför grönt där nere? Spännande. Upp, där försvann det. Skulle man ju vilja åka ner och titta på. Varför det är grönt? Nu ser det bara en simila. Hur får vi tillbaka det här då? Kom igen, rita upp det. Det är säkert någon knapp här som inte jag vet vilken jag trycker på. Visst. Så, reloading all chunks. Tack. Då ska vi se. Jo, det var det. Men, är det något mer som vi behöver kika på som jag har gjort? Nej, jag tror inte det. Det händer saker hela tiden när jag sitter och spelar för mig själv. Men nu så har jag inte gjort så mycket. Vi kan flytta på den här kanske. Vi kanske kan ta och göra det. Ska vi se vad som händer när vi sätter igång den här. Det är fortfarande två röda kluttar där. Hur kan det vara då? Det är ungefär 1, 2, 3, 4, 5, 6 pluppar upp. Okej. Om vi gör så här. Om vi tar. Har vi någon. Jag tror att de här är satta. Okej, vi ska ta och dumpa lite grejer först bara. Dump. Så. Och så tar vi och provar den här. Oh, vad behöver den då? Ender nugget. Vad är det? Okej, jag glömde kolla det. Har vi några ender pearls då? Öppna pouchen. Kom igen, servern. Jag vet att du vill. Ja, åker tur. Så, äter du. Ender nugget. Eat. Ja, det är servern som laggar. Så att. Jo, så här har vi gjort. Jag satt ut såna här. Där åt du. Bra. Såna här. Space Chamber Corner Blocks. Och då gäller det att sätta dem utanför den struktur som man ska flytta på. Den har vi här. Och så har man satt 4 stycken sådana, eller 8 stycken sådana, eller 7. För den sista ska vara en Space Chamber Controller Block. Och det är de här två som inte var här. Jag hade för mig att jag hade plockat bort allihopa, men tydligen inte. Så. Resten i den här byggnaden ska gå att flytta. Om allting är som det ska. Det är bra att inte försöka flytta saker som är i moddad Minecraft. Men alla de här är ju vanilla. För då brukar det krascha. Så nu ska vi se. Ja, men vi provar så. Det där ska gå alldeles utmärkt. Om bara servern vill sluta lagga så att vi kan teleportera hemåt. Ska ni kunna börja gå igen? Nu kanske. Där så. Perfekt. Kom igen, servern. Kom igen. Så där. Okej, det har varit värre än att ta bort de här ankarna. Eller kycklingarna. Så. Då ska vi se. Om vi flyttar på den här får vi se vad som händer. Nej, vi måste flytta tillbaka igen. Därför att den här måste vara chunkloadad. Tror jag i alla fall. Kom igen nu! Kom igen. Ge mig en karta. Där är den. Bra. Nu ska vi se. Vad är det vi ska flytta på? Vi ska flytta på. Ja, jag är inte ens där. Här någonstans. Då ska vi se. Vi ska flytta på. Oj då. Den och den. De ska vi flytta på. Ska vi se här så att det är allting är med här. Den är med. Här är med. Och där är med. Vi kan med den här chunken också. Tålamod.
är bra att ha. Där, och då har vi. Är den här chunken jag undrar över? Den verkligen kom med. Men sluta. Jag har stått still på samma ställe nu. Då borde vi kunna hänga med här. Okej, det är den chunken. Okej, men det är bra. Så den. De här behöver vi inte. Den där behöver vi. Den behöver vi. Ja, okej, bra. Fine. Nu ser det bra ut. Jag tar en tugga där. Då har jag redan gjort bra. Okej. Så. Ta bort den där. Och så hoppar vi ner här borta. Och då ska vi se här. Vad som händer. Space. Och då har vi lagt in det kortet där. Så. Sen ska vi ha en grej som sätter igång den här apparaten också. Så. Så. Nu vet man inte om det inte funkar på grund av lag. Skulle haft ett djur här någonstans. Ja, men där har vi djur. De verkar gå. Okej, då får man göra så här. Så. Och så får man sätta igång den där. Så. Och sen slå igång den. Då funkar det. Jag ska se när den bygger sig upp här. Jag har glömt en torch. Ring, ring. Kommer byggnaden. Sakta men säkert. Staket. Innan grejer där. Mer staket. Oh, glas. Väggar. Skönt. Här, titta. Ser bra ut. Rullar på bra. Ska bara komma ihåg om där luckorna satt någonstans. Verkar ta en chunk i taget, va? För de här verkar... Nej, den tar... Varför var det inte de här ifyllda för? Skitsamma. Bara själva byggnaden blir ifylld så är jag nöjd. Där. Där. Titta, tar sig som mordbrännan. Okej, alla stegar lossnar, men det kan inte hjälpas. De får vi sätta ut sen. Å andra sidan ska jag inte använda huset till någonting. Så att oh, ja, den funkar bra. Då ska jag bara vara här för att det ska se snyggt ut. Där. Perfekt. Nice. Det går inte jättefort, men det tar sig i alla fall. Så där. Och de sista bitarna här då. Snart allting på plats. Får se om den börjar om den nerifrån igen eller om den skiter i det. Så. Skorstenen. Kom igen, ta den sista också. Pop. Kom igen, där. Då tar vi bara lite kvar här. Lite till. Lite till. Ja, men det här blir jättekult. Det blir jättesnyggt här. Nu har vi en verkvarn, vi har en, vad heter det, sån där, och så har vi torn och grejer. Det blir jättefint. Så har vi en hage med kor och så har vi massa grödor. Det blir en riktig bondgård där. Så där, undrar om den är klar nu. Alma blåa verkar inte bli av. Vad det var nu för någonting. Det är facklarna som har suttit på de där två. Jag tror det var facklar som satt där. Och det här ska jag ändå bort sen. Ja, men det där får bli en success. Cool. Stäng av den. Och så tar jag bort de blåa. Där. Riktigt nice. Om vi då tar och tar bort de här grejerna. Och... De där grejerna. Så. Och de här grejerna. Och så tar vi bort de här grejerna här borta.
Så. Då ser vi att vi ska nog sätta tillbaks jorden där faktiskt. För att det här... fanns en undervåning som inte jag satte dit. Jag grävde faktiskt inte ner de här kuberna. Men nu ser jag att det kanske till och med fanns en undervåning som jag glömde bort. Det måste vi ta och utforska. Vi bara sover lite först. Spännande. Nej. See you in a million years. Jag hatar det här. Varför kan jag stänga av för? Tillbaka. Ja, nu ska vi se. Nu har vi sovit. Och då ska vi ta och ge oss av till tillbaka hit bort. Och nu ska vi se så fort det finns en värld att se. Här har vi den. Titta. Där fattade inte jag. Det var ju en våning till här under. Okej. Ja, det var ju synd. Nu skulle jag kollat efter först. Då skulle jag nämligen grävt ner de här lite till. Okej, vad kan ha fund? Tänker du åka in i mitt inventory eller tänker du ploppa tillbaka där? Okej. Men det var ju olyckligt. För då kom den lite för lågt där. Okej. Det jag kunde ha gjort nu. Det är att man hade tryckt på den här apparaten där hemma. Och så säger flytta tillbaka den. Man hade flyttat tillbaka allting. Och så hade jag kunnat fällt ner det här en våning. Så hade jag kunnat tagit med det sista också. Och nu har jag förstört allting. Så det gick inte. Ja, visst. Det var klart. Så att nu får vi helt enkelt leva med att vi har en halv våning bara. What? nej. Lagg eller lagg. Mera lagg. Kom igen. Jag har tillbaks. Där. 6-7, den fattas. En har laggat bort någonstans. En har laggat bort någonstans. Nej, där. Ja, men så antingen fixar jag till vi får se hur vi gör. Eller så det var helt enkelt. Vi flyger hem. Inte sova hem, vi flyger hem. En annan gång kanske. Titta nu, du har på sig vårt. Perfekt, då går det. Ja, men i alla fall, vi fick med oss strukturen. Vilket var nice. Som sagt, tappade en våning. Skulle kunna hända att vi gör ett hål här nu och så bygger vi den våningen. Så vi bara kapar den här kanske en nivå. Eller måste jag kapa den två nivåer? Vilken, någon av de här är säkert precis. Det är den där som är ingången. Kanske vi skulle kunna. Vi bara skär av ett lager av den här. Så bygger jag dit det där sista så får vi se. Jag undrar om jag inte ska göra det förresten. Ja, så kommer det bli. Men inte i det här avsnittet. En annan sak som jag håller på med. Det är att få till det här. En animal farmer. Och den mjölkar såna här kossor. Och slänger in i såna här tankar. Så nu har vi en massa molten elementium. Så det här funkar alldeles utmärkt. Så den här ska jag ställa typ här. Där. Så ska vi dra ner slangar här, hit, till de här. Och så fyller vi på de här med kosaft av olika sorter. Så det kommer bli riktigt häftigt. Men då ska vi bara ta den här waterbucket, är meningslöst. Och den här Cephirian Eurythium bucket, jag vet inte som vi använder till någonting. Så jag tänker bara ta det som jag faktiskt vet, den här koppar,
Inte dirt. Mana steel, obsidian, alla de här som jag vet är någonting som faktiskt är någonting att ha. De sätter vi upp. Den där kommer inte bry sig om det. Då måste vi alltså bygga på ett smart sätt här. Så att den här, okej. Okay. Ja, det får jag fixa till. Det kommer bli skitbra. Så det är det jag tänkte ha där. Och sen drar vi ner det här. Och sen så kör vi ner det i vanliga antingen ingots eller blocks. Vi får se hur vi gör där. Det finns en liten nackdel med blocksen eftersom de är inte fulla i block så går det inte att fylla på. Så att vi får se. Ja, här har vi börjat 10-10-10 med de olika kycklingarna. Här kanske vi har fått det. Så här är Blaze Rod Chickens. Coolt. Där har vi dem. Det ska finnas en svart här någonstans. Är det du som är svart? För du ser väldigt grå ut. Nej, ink black. Så den där ska vi ha. Det är bra för då får vi lite inks. De börjar ta slut nämligen. Så det är nice. Okej, okay, och så här ska själva vad heter det? Ladan se ut. Uppe tak här uppe. Mer fönster, lite detaljer och såna grejer. Men vi bygger lite här och lite där. Så till slut så växer det fram det vi vill ha. Som de här. La till lite träd för extra detaljer och såna saker. Så vi får se. Ta lite taget. Ingenting är klart förrän det är klart så att säga. Och här håller vi på med Energetic Alloys och Vibrant Alloys. Nice. Coolt. Det var det. Det var allt för detta avsnitt. Hoppas det var bra. Och hoppas att vi ses i nästa. Ha det bra till dess. Hej.